Det går bra, givet inte minst att vi har väldigt turbulenta tider, en turbulent omvärld, så går det starkt. Vi har en situation där våra kunder har fortsatt stark efterfrågan på både produkter och tjänster. Så det har resulterat i en rekordomsättning för det tredje kvartal, 115 miljarder kronor i omsättning. Ett rekord också när det gäller rörelseresultatet på 11,8 miljarder. Starkt operativt kassaflöde, vilket är viktigt i en sån här situation. Och inte minst också att vi fortsätter att leda omställningen mot fossilfria transporter. Vi är väldigt stolta nu att vi startade serieproduktionen av tunga elektriska lastbilar i Tuve, Göteborg, vecka 37. Så att både managera den situationen som råder här och nu, men också då investera för framtiden, så ett jättebra jobb av alla medarbetare. Vi har ju en världsekonomi som präglas av inflationstryck. Och så. Hur klarar ni av den här miljön? Och kan ni ta ut högre priser? Ja, det här är en väldigt komplex situation, kan man konstatera. Mycket av de här pris- eller kostnadstrycket har ju kommit snabbt och lite oförutsett. Och det är svårt att hantera allting. Men tittar vi sammantaget så har vi lyckats att kompensera det kostnadstrycket som vi har i insatsmaterial, inte minst när det gäller våra underleverantörers skenande faktiskt energikostnader, med att justera också våra priser. Så vi har en balans i det systemet just nu, och vi behöver fortsatt jobba med det under kommande kvartal också, för det är fortsatt stökigt. Men det påverkar marginalerna, eller? Ni har fått gå ner lite där. Ja, om man tittar på lastbilsverksamheten så kan man nog konstatera att det är egentligen inte den delen av bruttomarginalen som har varit den stora orsaken. Det har handlat mer om vilken produktmix vi har och även vilken mix vi har mellan produkter och service. Och sen så att vi har fokuserat på att få ut våra produkter till kunder. Och det är klart att de sista bilarna i ett sånt här läge, de blir ganska dyra att bygga, för att det krävs så mycket extra anställning. Men det har varit rätt prioritet. Mm. För då bygger vi för framtiden. Vi levererar ändå ett rekordresultat i absoluta termer, och det är det som räknas. Så att en bra balans där. Kan ni se några ändrade kundbeteenden i trafikdata bland era kunder och så? När vi tittar på trafikdata så ser vi att det är en fortsatt stark aktivitetsnivå. Det finns lite förändringar, men marginella, och det jag inte vill säga att det är några trender. Det är klart att vi har sett förändringar kopplat till Östeuropa beroende på konflikten i Ukraina och så vidare. Men det är inte kopplat till den allmänna ekonomiska nivån. Så att vi följer det väldigt noggrant, och naturligtvis också tillsammans med våra kunder, vår egen serviceverksamhet och så vidare. Sverige har just fått en ny regering på plats ur ett Volvo-perspektiv. Vad är mest akut att ta tag i här? Nej, men först och främst tror jag man ska konstatera att vi representerar ju tillsammans med många andra svensk exportindustri. Och då är det klart att det som vi ser fram emot, oavsett regering, det är att fortsätta att jobba med, kanske inte minst med den svenska balansräkningen. När vi pratar om svenska starka statsfinanser så pratar vi ofta om den svenska resultaträkningen, svenska budgeten. Men jag tror vi måste koncentrera oss mycket mer på den svenska balansräkningen, som jag tycker har varit åsidosatt under flera decennier faktiskt, när det gäller infrastruktur, när det gäller energifrågorna, när det gäller delar av skola och utbildningsväsende, när det gäller digitala framstegen, så att vi ska vara i framkant. För det är då vi kan leda också in i ett hållbart samhälle, och det är den ambitionen vi har. Så mer fokus på det, för det är då kommer vi skapa förutsättningar för svensk industri och svensk innovation. Risk för elbrist i Västsverige har nästan aldrig varit så hög, tror jag. Hur påverkar det här era liksom investeringsplaner och så när ni ser det? Ni är ju globala. Liksom. Nej, men det är klart att det här är ju det är därför jag säger att balansräkningsfrågan är så viktig när det gäller både kraftnät, när det gäller genereringen av grön energi. Hur ser balanserna ut? Lagring av energi kommer bli väldigt viktig när elektrifieringen tar fart. Vi behöver ha en vätgasstrategi som har på nästa nivå och så vidare. För det är bara andra sidan av hela elektrifieringen. Och det är klart att jag menar, det här är väldigt viktiga parametrar när vi tar stora industribeslut. Nu har vi fattat beslut om, dels så startar vi i dagarna här nu vårt nya gjuteri för framtida produkter i Skövde, som kanske är en av våra mest energiintensiva. Och vi har dessutom tagit beslut då att även i Skaraborg då bygga en stor anläggning för battericellsproduktion. Och där följer vi väldigt nära dialog med berörda myndigheter, men även berörda företag, för att säkra den framtiden. Mm.